Mitt namn är Jenny Hallonqvist. Jag är en av grundarna till Hallonqvist Fastighetsbyrå som är ett familjeägt aktiebolag. Vi förmedlar bostadsrätter och villor. Vi jobbar med ett starkt personligt engagemang för att både säljare och köpare ska vara nöjda. För oss är varje förmedling unik. Vi arbetar huvudsakligen i västra delen av Malmö med utgångspunkt från Limhamn där vi också har vårt kontor. Vi är måna om att arbeta i den delen av stan där vi har en stark anknytning. Antingen så har vi vuxit upp eller gått i skolan eller så bor vi där själv idag. Här på kontoret är vi 4 medarbetare, varav 3 fastighetsmäklare och 1 jobbar med marknadsföring. För oss här på Hallonqvist är förmedlingsprocessen ett förtroendeuppdrag. Så när det blir dags för dig att sälja, vem vill du då lämna dina dörrnycklar till?